Anvendt statistikk. Vi er nå fortsatt med kapittel 3, og nå skal vi se på den delen som dreier seg om forventningsverdi, varians og standardavvik. Og i den sammenheng så skal vi først starte med forventningsverdi. Og forventningsverdien den deler vi i to, sånn som vi har gjort i tidligere videoer. Nemlig vi ser på det diskrete tilfellet av forventningsverdi, og det kontinuerlige tilfellet for forventningsverdi. Og forventningsverdien det kan vi se på som tyngdepunktet i en sannsynlighetsfordeling. Det er litt løst sagt det som forventningsverdi er et mål på, nemlig tyngdepunktet. Og det er et mål på tyngdepunktet for sannsynlighetsfordelinga, som den aktuelle sannsynlighetsfordelinga som vi ser på. La oss ta et eksempel fra fysikken som dreier seg om at vi har en analogi, da, at tyngdepunktet er analog til en forventningsverdi. Så hvis vi ser på det her, at det her er som en disse, der vi har for eksempel da, en stor mann som sitter her, og så en liten gutt som sitter her nå. Og da, hva er det som skjer da, hvis avstanden derifra til dit er like stor som derifra til dit? Jo, da vet vi at den bikker den veien som den tunge mannen sitt. Så det betyr at hvis vi skal få balanse i det der momentregnskapet her nå, så skjønner vi at tyngdepunktet her nå, det må flyttes litt lenger til venstre mot han tunge mannen. Så hvis vi gjør det hit nå, da kommer vi til et punkt da det akkurat er balanse. Og det er tyngdepunktet i dette tilfellet. Så vi ser da at avstanden fra dette tyngdepunktet og til midten av han store mannen, det er da x1, mens avstanden da fra tyngdepunktet og til den lille gutten som sitter her, den er da mye større. Men når det akkurat er, avstanden er sånn at vi får balanse, at det totale momentet er lik null, da finner vi da tyngdepunktet. La oss ta et eksempel på det her og den analogien her, og ta den mer direkte mot en stokastisk variabel. Og vi har da en stokastisk variabel x som har mulige verdier 1, 2 og 4. Og tilhørende punktsannsynlighet f av x er da 0,20, 0,5 og 0,3. Vi kan ta en kikk på det her sånn umiddelbart og se da at 0,20 og 0,5 og 0,3 summeres opp til 1 sånn som det skal. Så tar vi og plotter dette her. Fordelinga til den stokastiske variabelen. Da vi ser at når verdien er 1, x1 er lik 1, så er altså vekta 0,20. Når verdien x2 er lik 2, så er altså verdien, eller vekta om du vil, 0,5. Og når verdien, la oss kalle det x4 lik 4, x4 lik 4, så ser vi at da er altså vekta 0,3. Så vi kan da finne tyngdepunktet m her nå, det er det vi skal prøve på, og det er da det tyngdepunktet som representerer, analogt med den fysiske anretningen mellom den store mannen og lille gutten, for å finne da tyngdepunktet til den stokastiske variabelen x. Og i analogi da, så før så får vi da krafta her nå, kan du si, eller da vekta til den stokastiske variabelen, som er 0,2, gange da posisjon x. Og tilsvarende her så får vi da vekta f av x2 og tilhørende posisjon x2. Da ser vi at det her er da x1, det der er da x2, og det der er da x4. Og dette her m-en da, det er, kan vi sette inn tall for vekta ganger verdien, vekta ganger verdien, og vekta ganger verdien på posisjon til vekta. Så der vekta 0,3 er da forbundet med posisjonen x4 lik 4. Og da satt vi inn og regnet ut det her, så får vi da 2,4, og det er da tyngdepunktet, kan vi si, til den stokastiske variabelen x. I analogi med den, husk, disse til den mannen og gutten. Så da kan vi si at expectation, altså det der står for expectation, den 1 av den stokastiske variabelen x, det er da
ett 12 m som i detta tillfälle är 2,4. Så låt oss utifrån detta definiera det vi kallar med förväntningsvärdien för en, till en stokastisk variabel. I det diskreta tillfället så ser vi att förväntningsvärdien till stokastisk variabel är då summen över x av den värdien som man har gånger den vekta som den värdien är associerad med. Så den här kan vi också skriva på sum på den måten här över x, där vi kan se att x:en är värdi nummer i om du vill, gånger tillhörande vekt nummer i. Där vekta är då sannolikhetsfördelningen f av x i. Så det är alltså på formen värdi gånger vekt i analogi med de exempel vi har sett på tidigare. Så de exempel tidigare, det är en motivation på varför vi definierar förväntningsvärdien akkurat på den måten här. Så en definition treng alltså inte att bevisas, men vi har en motivation för varför vi definierat den akkurat på den måten vi gjorde. Där f av x då är då punktsannolikheten p av x lik xi. Tillsvarende i det kontinuerliga tillfället så ser vi att vi har, då vill den summen här bara gå över till ett integral sånt som för och vi integrerar över x. Och det är på samma form för vi har värdi gånger tillhörande vekt. Så det enaste skillnaden är egentligen att det ena tillfället så är det en sum och det andra tillfället så är det ett integral. Där f av x då är en tillhörande sannolikhetstäthet. Så terminologin här är då att själv om denna och denna skrivs på samma måte, så ser vi att i det ena tillfället så kallas det punktsannolikhet i förbindelse med diskret stokastiska variabler, mens i förbindelse med kontinuerliga så kallas det en täthet, alltså mer specifikt en sannolikhetstäthet. Så en liten kommentar angående förväntningsvärde. Det är alltså ett mål på tyngdepunkten till punktsannolikheten. Det är ett mål på genomsnittet i det långa löp. Och det är inte nödvändigtvis slik att det är lika en möjlig värdi av den stokastiska variabel. Det ska vi se på i ett exempel ganska snart. Det är heller inte slik att e av x nödvändigtvis är den värdien som är mest sannsynlig. Det är det många motexempel på och också det ska vi se på ett exempel på. Så låt oss starta och se på exemplet med en obalanserad tärning. Vi har alltså experimentet E, en balanserad tärning kastas och antal ögon registreras. Utfallsrummet är då 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och sannolikhetsloven är då, för att vi har en balanserad tärning, är då en sjättedel. Och det gäller för alla utfall 1 till 6. Så då har vi experimentet E, utfallsrummet och sannolikhetsloven och då har vi riggat oss till att kunna adressera frågor. Så då frågar vi, vad är förväntningsvärdien E av x i detta tillfälle? Jo, då brukar vi först definitionen här av förväntning. Det är alltså först bokstavformen. Och då ser vi att det är värdi gånger x och så sätter vi in för värdien som är 1. Det är en värdien och sannolikheten för att det sker är en sjättedel. Så summerar vi alla möjliga x-värdier och det andra var att x:en kan vara lik 2 och sannolikheten för det är en sjättedel och att x:en kan vara 3, sannolikheten för det är en sjättedel och då får vi att tyngdpunkten är 3,5. Men då ser vi att förväntad värdi av en stokastisk variabel när vi kastar en tärning är faktiskt 3,5. Och det är också en gyldig värdi. Vi får aldrig 3,5 antal ögon när vi gör detta där. Så där ser du att en förväntningsvärdi kan faktiskt ha värdier som den stokastiska variabeln inte kan ha. Som nämnt tidigare, vi ser att en förväntningsvärdi i av x är då per definition, det gitt uttrycket här, sum över värdi gånger sannolikheten för att den värdien inträffar. Med andra ord, vi kan skriva det på formen summe över värdi gånger vekt. Och det är rätt att huska på, och det är också analogi med det vi har sett på tidigare, både med den fysiska exemplet
Og også eksempelet med terning, så ser vi at det er på formen verdi gange vekt. Så for å oppsummere det her med forventningsverdi, det er altså, vi kan se på det som tyngdepunktet. Vi har en diskret forventningsverdi, og vi har en kontinuerlig forventningsverdi. Den diskrete er en sum over verdi gange vekt, og tilsvarer integral når vi har et kontinuerlig tilfelle. Så ser vi her at denne er også på formen verdi gange vekt, sånn som sagt, så x-en her er verdien, og vekta er da sannsynlighetsfordelingen. Og begge disse to er på samme form, da har vi et integral over verdi, som er x-en, og tetthetsfunksjonen er da vekta.